En dag i parken, va? Mm. Håll på. Vet du? Mm. Snäcka. Oh. Samla bara kram. White boy, motherfucker. Nej, så fin låter. Alla missar, förutom Linus. Vet ni vad? Jag kollar på min lov. Vad ska jag göra den med då? Vem? Hallå? Ställa kanske. Yes. Jag sa ju att jag öppnar den. Robby, jag filmar inte. Fint, va? Ja, sista. Nice.